Största berget Garakonai och det är 1487 meter över havet. По острову Лагомеро называется. Это остров у нас. Вот. И дело в том, что, если я правильно понял, здесь живет 2000 человек. То есть это самый маленький остров на этих Канарских островах. Площадку привезут, где обещают очень красивые места. Här till höger nu så kan ni se dessa dalar och raviner. Och det är just så guancherna kom på att man kunde vissla till varandra för att det bär akustiken så bra. Det är endast här på La Gomera som man använder språket och det används vardagligen här. Det fördes även in som ett världsarv år 2009. Man studerar ju som sagt det här obligatoriskt i 5 år. Om man sedan är duktig på det och tycker det är kul så kan man även studera vidare på universitetsnivå på Teneriffa i La Laguna. В университете изучать вот этот свист, гуанчевский свист. Я на предыдущем видео, друзья, записал его. В общем, они свистят и свистом переговариваются, понимают друг друга, если я правильно понял, по крайней мере. Да, вот это белый. Om guancherna som då är urbefolkningen på Kanarieöarna. Många tror då att guancherna dött ut helt och hållet, men så är inte fallet. Utan deras språk och sätt att leva på har dött ut, men det finns alltid lite guanchbord kvar någonstans. Guanchstammarna fanns över hela Kanarieöarna. Men de olika stammarna hade ingen kontakt med varandra. Detta folkslaget var väldigt fredfulla, väldigt modiga och stod fast vid sitt ord och vid friheten av deras land. De var väldigt för frihet. Från Betten Korsbäck finner inte någonstans över hela världen ett finare och bättre folkslag än guancherna. Да, ну красавцы они, если были за свободу. Alla öar hade antingen en eller flera olika kungar och drottningar. Ну остались же, говорит, по чуть-чуть, нет? Ну, говорит, ну, а так они с собой не общались друг с другом, были отдельно, то как бы это... Лагер, что вас умели, что брутфиньетам. Забылось сообщение. Чего? Филиксен Папа Эльгиеру. Om en person rånade någon, tog man bort ena ögat för rånaren. Gjorde han det igen, tog man även bort det andra ögat. В общем, друзья, я понял, что жили здесь гуанчи, они были свободолюбивые, и их, к сожалению, не осталось. Точнее, они остались, но в очень малом количестве и смешанные. Вот там Форт-Авентура, остров, на котором мы живем, на той стороне. Ой, точнее, это не Рифа. Man fick även straff om man visade miss på respekt för kvinnor. För det var ett väldigt materialistiskt samhälle. Kvinnornas röst vägde tyngst. Så det sågs då som ett brott att tala illa till en kvinna eller göra en kvinna. Varje kvinna hade i princip ett harem. De kunde vraka och välja vad männen bäst som de ville. Женщины могли жить с мужчинами там. Мала Пальма, däremot, där blev ingen straffad, för där sågs brottsligheten som en konst. Говорит, Мала Пальма, говорит, Varje kung hade ett gäng. Криминальность это было как искусство, поэтому никого не
не наказывают. То есть криминал у нее был в крови. Так что разбойники вообще были. Одним словом, друзья, жили здесь свободолюбивые разбойники, которых истребили. Eftersom alla olika stammarna inte hade någon kontakt med varandra så odlade man ju allting själva på öarna för att kunna överleva. De använde till exempel getternas horn för att gräva i markerna för att kunna så sina frön. De var väldigt skickliga när det gällde keramik och hantverk. De gjorde väldigt mycket olika tallrikar, skålar och glas i olika storlekar och färger. Керамика хорошо была развита. Там был даже не груптор, а не хагабарьен. Но они не имели доступа к этому, то бегали они рунда хиддур, которые были на марке. Мы тоже жили в пещерах. В Гран-Канария они развивались немного längre, то там бегали они дома из лавастен. Их сенгар были сделаны из торкат грязь. Это в Большой Канаре, Гран-Канаре, они были больше развиты, они там строили дома из лавы, ну, из лавного этого хаула. Alla kvinnor skulle gå klädda från nacke till fötter. Man skulle ha utsläppt hår för att visa hur kvinnlig man var. Man skulle inte ha någonting som täckte för ansiktet, så man skulle visa hur vacker man var. Показывать, какие они красивые, но одеты должны быть сверху до не донизу. Ну, как бы сверху донизу должно, то есть длинные одежды, но волосы распущены. Такая мода у него. Det enda djuren de födde upp, det var getter, får, grisar och hundar. De åt då getterna och fåren, och de använde det mycket till mjölk och liknande. Många stammar åt gris, fast vissa tyckte detta var ett heligt djur, så de avslutade inte detta. Выше поднимаемся вообще. Sen åt de även mycket gofio, där majsgröna skulle äta på demonstrationen. Святое животное, Där поэтому не ели его. Не ели? Just för att vara tjockare, och så blir man mättare längre. Den vanligaste festen de hade på Kanarieöarna, det var Bengesmen. Och detta är då precis när sommaren kom, när man hade börjat så alla sina frön. Då träffades stammarna för att dansa och sjunga. Och hade tävlingar såsom en stenlyftning och brottning och massor med annat. Ну что тоже у них были эти праздники, когда лето приходило, когда надо сеять поле. Пели, танцевали, были специальные места. Потому что они очень любили это делать. Эндам, она дамса велит мике до, а дэн и гады калас фар Канарьедамсен. Låtarna de sjöng, de var väldigt känslosamma och ledsna. Det var nästan lite begravningsaktiga för samma. Vem som helst kunde gifta sig med varandra, bara om båda var med på det. Mannen, om han gifte sig, skulle han ge allt sin kärlek till kvinnan och för alltid vara hennes. Men en kvinna till exempel, om hon blev med barn, så sattes hon i ett tempel där hon omhändertogs. Sen hon hade fött sitt barn så kunde hon, om hon ville, skiljas med sin man och även skaffa sig en slav som gjorde allting för henne. Språket de talar med varandra var väldigt lika, men inte samma på alla öarna. Men man har då sett att de hade väldigt många ord som var lika. Что они говорят? Det var mycket inristningar i stenar. Ходить замуж такой, ну, жениться можно было с кем угодно. Женщина, мужчина, когда женился, он должен был пообещать, что он единственный этого его женщина. Но зато женщина, когда после того, как родила первого ребенка, то мужчина могла с ним развестись и другого себе завести. А также могла еще завести себе раба, что мужчина не мог сделать. Да,
живет еще? Была рабасит. Знаете, который все будет делать. Ничего себе. Вот тебе и гуань. Он trodde mycket på sin djävul, och detta är då Gajote. Han var vid Tejde, så han tyckte det var helvetet. Och helvetet på deras språk, det var Ishejde. Men de trodde även på Gud. Varje stam hade ett eget tempel och en egen präst. Den då gick för att... Ja, вот это, друзья, обалденный все-таки остров. На самом деле. Просто. På Kanarieöarna balsamerade man även alla sina döda. Så som man gjorde i Egypten och Peru. Det finns även mumifierade guancher i La Palma och även i Santa Cruz på Teneriffa i museum. Hur man gjorde då när man balsamerade en död? Det var att man först tvättade kroppen, sen tog man en vätska. I den här vätskan fanns bland annat smält djur, urter och hö. Och detta för man då in i munnen. Så här gjorde de på i 15 dagar medan kroppen torkade i solen. Sen när den kroppen var färdig balsamerad lindade man in den i skinn och begravde något som de kallade begravningsgrottor och begravningstunnlar. Detta var också även väldigt likt för de olika öarna. Mycket lutar att guancherna kommer ifrån stammar i Afrika. För språket och kläderna och sättet på hur de betedde sig kopplas väldigt mycket dit. Man vet fortfarande inte hur guancherna kom hit till Kanarieöarna. Men man tror att det är någon slags stora båtar. Men mycket kopplas då att det är mycket afrikanskt påbrå. När den spanska invasionen var så kom då spanjorerna till alla öarna för att utrota guancherna eller omvända dem till det normala livet som soldaterna tyckte eller sälja som slavar och prostituerade till spanska soldater. Soldaterna var ju många fler än stammarna så det var många tillfångatagna och även många avrättade. Vissa guancher vande sig vid deras nya liv. Про этих гуанчи рассказывает, которые здесь жили. К сожалению, непонятно, что говорит, но ясно одно, что они здесь жили и что сейчас они здесь не живут, если не считать маленькое количество. Det tog soldaterna över 80 år att erövra Lagomera. Det var först när de första kolonisterna kom ut som då guancherna var tvungna att omvända sig. Och det var just för att silvon var så stor här, så de kunde vissla till varandra när de såg soldater och gömma sig. Så det är just därför man säger att guancherna inte dött ut helt och hållet, för vissa levde kvar så som de ville, och vissa omvände sig till deras andra liv. Det finns ju även en dal på Teneriffa. Oj, oj, ничего себе. Maskadalen, och det var då den som guancherna byggde upp. Denna var även, den här dalen hittade man efter den spanska invasionen, just för att den har 600 meter höga bergsväggar runt omkring sig. Så det var väldigt svårt för soldaterna att hitta denna. Men så fort soldaterna hittade maskadalen så utrotade den alla guancher. Во-первых, очень сильно, как смелый. Во-вторых, они еще прятались, так у них есть был этот язык. Туман.
То есть этот остров сложнее всего было захватить им. Обалдеть. Да? Något som växer väldigt mycket vilt här och som man även odlar, det är aloe vera-plantan. Den aloe vera-plantan med mest C-vitamin i sig över hela världen, den finns på Lanzarote. Så det exporteras väldigt mycket runt omkring på öarna. Man kan lite tro att det är en kaktus just på grund av hur den ser ut. Den är faktiskt släkt med liljeblomman. Aloe vera-plantan har en väldigt svalkande effekt, så den är väldigt bra till exempel sönderbränna. Ja, no, очень красивые места здесь, это на самом деле реально, вот это остров. Man brukar säga att det är lite utav en ramta, från psoriasis till akne, en ond mage, muskelvärk och massor med annat. Здесь вот жили эти гуанчи сейчас, Испания, это, ну это сильнейший, конечно, остров, и тут жить просто красота. Они сюда сами тоже когда-то заехали? Как-то так. Интересно. Обалдеть вообще. Дорога все выше и выше идет. Интересно, они черные были? Их тоже бальзамировали эти. Бальзамировали, да? Много цемекса велик мишки. Дьявола считали вулканы. Den kaktus jag tänker på nu, det är den med platt och oval form som har röda frukter på sig. Denna frukten är faktiskt ätbar, den är väldigt söt och god. Men man ska inte plocka den själv. Den har massvis med små taggar som skjuts ut när man tar tag i den här. Om man vill pröva den kan man då gå till affär och köpa frukten. Och sen görs det även mycket likörer och marmelader utav den. Sen kan man även färg på kaktusbladen. Men detta är faktiskt korsinelllöss. Om man krossar dessa lössen så får man fram en röd intensiv färg. Förr i tiden använde man det mycket i textiler. Och idag kan man hitta det i alkoholen Campari och i läppstift just för att få fram den röda färgen. Эти вот помощи много рассказывают, насекомые, которые сидят на кактусе, или там где-то были на алоэ вера, и едят, и потом, говорит, если их раздавить, что они красный цвет дают. Он говорит, что его до сих пор используют в ликер Кампари. Это что? Вот это красный цвет? Именно вот этот цвет от жуков от этих. И также в косметике. В косметике, да. Ну, потому что натуральный, чем красители. Här kan man ju även se att det är mycket grönare och att det växer mycket bättre här. Och det är just för att molnen drar sig mycket mer runt de höga bergen. Så då drar då växterna och gräset åt sig mer av fukten och kan växa och frodas bättre. La Gomera är faktiskt den ö som har bäst klimat utav alla öarna här runt omkring. Växterna här kan nästan bli dubbelt så långa och stora än vad de kan på de andra öarna. Till exempel den lilla blomman Margarita, den vita som man kan se mycket i vägkanterna. Den kan bli nästan lika stora som prästkragar här. Что мы уже
Да. С двух сторон вообще идет. Vi ser ju väldigt mycket här. Nu till vänster här kan vi se skymtningen av ett berg nu när vi närmar oss. Och detta är då Roque de Agando. Det är fem olika vulkanutbrott som det här har skapats utav. Och förr i tiden var det väldigt mycket vandringsleder runt det här berget. Man var tvungen att ta bort dem för det hände så mycket olyckor. Vi ska ju då ha ett litet fotostopp här. Ett fotostopp är ungefär 5 minuter. Se om man kan ta kort på någonting. Sen kommer vi åka vidare genom de gamla skogarna till Centro de Visitantes. Реальнейшая, просто сумасшедшая красота. Это просто... Вот реально, где дух захватывает, это здесь. Так, недовольная испанка. Что за беспредел такой, говорит, как так можно? Автобусы, понаехали. Канары вам не резиновые. Här uppe kan det vara lite kyligare också, så det är bra om man tar med sin tröja ut om man ska ut och fotografera. Это сила, а? Какой здесь воздух? Вообще красота. Обалдеть. Этот остров Ля Гомера мне больше всего нравится, на самом деле. Я не знаю, другие острова, просто, может, я где-то не побывал, ну, естественно, наверное, где-то не побывал, но здесь настолько здесь обалденно. Птицы поют, облака, вот такая красота. Здесь, правда, еще башен не хватает, но мы находимся на Канарских островах. Здесь башен нет, и местные племена, гуанчи эти, как понял, жили больше в землянках, в пещерах точнее. Вот. Да. Дела, что, друзья, пока выключаюсь. Такой вот остров Ля Гомера у нас. Посмотрим, что дальше покажут. Смотрите, Анзор ТВ, двигаемся в Голливуд, солнечную Калифорнию.